Då är vi tillbaka här i Springdale och vi ska till Lord Remington. Jag letar efter en väg. Det där ser ut som en väg. Jag vet inte om det är rätt väg, men det är en väg. Vi ska norrut i alla fall. Och jag tänkte jag skulle följa någon av de här stigarna för en gångs skull. Men jag vet inte om det hjälper så mycket. Det gjorde det inte alls. Men hit ska vi i alla fall. Så ser vi vad han har att säga om saken. Vad vi nu håller på med. Jag vet inte ens vad vi gör för någonting. Vi är bara här, vi ska träffa en gubbe, så mycket vet jag. Så, ja. Snart tillbaka på gården. Och jag undrar om det här spelet är så jättemycket längre ändå. Undrar om vi skulle hitta en veterinär, han pratade om det för ett tag sedan. Men det var någon som sa någonting om veterinär i alla fall. Typ veterinärbesiktning av när Holstein har pratat om. Woho, där är du ju min prinsessa. Jag måste säga, du gjorde ett väldigt gott intryck på mig förra gången vi sågs. Därför har jag beslutat att låta dig prova min vackra, prisbelönta hingst Afterglow. Ja, det är en mycket, mycket dyrbar häst. Bra gener där, måste jag säga. Ja, jag vill att du tar ner honom till Emmy. Hon väntar på honom. Kan du göra det åt mig? Du kan lämna din egen häst här. Ja. Okej. Var hittar jag din hästkrake då? Ja, det... Varför ser den likadan ut som min hästkrake? Den är långsammare än min häst, va? Min häst är mycket snabbare, ja. Min häst är bäst. Så jag vill ju inte ha den här. Den ser likadan ut som min. Den har till och med samma prickar på näsan. Jag känner mig lurad. Okej, då rider vi Lemmy. Så tekniskt sett så fick jag samma hästkrake redan red. Fast långsammare. Tack. Vad står det med att kolla på det här? Min häst. Ja, det var inte roligt. Ja. Och det är hans typ bästa häst. Skickligheten är typ 2,5. Man bara, okej. Vad har han för hästar i övrigt kan man tänka. Låglandet. Ja, ja. Mot Klubb Dryad. Tänkte ni på att han sa Dryad i något avsnitt innan? Och jag bara, va? Ser inte alla andra dryad? Eller är det bara jag som säger det? Men Klubb Dryad, det låter ju jättekonstigt. Men också, det kan ju vara så att de är så otroligt extra i allt de säger. Och det gör att allting låter sjukare ändå. För de överdriver verkligen allt de säger. Inte ett fan personligen. Men hur får jag tillbaka min häst då? Får jag den... Då jag pratar med Emmy, för jag vill inte ha den här hästen. Åh, hej! Det där är du. Åh, vilken vacker häst du har. Lord Remington kan verkligen hästar. Ingen tvekan om den saken. Är det här den han har tänkt sig inför de kommande tävlingarna, tror du? Ja, han ser verkligen ut som en vinnare i mina ögon. Prova honom lite mer och se om han har det vi behöver. Visst, ja. Rid bort till Trixie. Hon behöver hjälp med något och då kan du få rida hästen lite mer. Jag vill inte rida Remingtons häst, jag vill rida min häst. Min häst är borta. Var inte den där som var min häst förut? Full hastighet. Yes, please. Sorry Remington, jag tänker inte ha din häst. Ooh. Vad ful den är. Den var inte jättevacker. Sorry, hästis. Men I refuse. Jag vill inte rida på Remingtons långsamma krake. Jag vill rida på en snabb häst. Och dessutom tagit ett foto och smält på som textur på den. Och så är jag för sig på de flesta av de här gamla hästarna. Då har jag hovkratsning också. Där är Trixie. Det är skönt att man inte behöver gå så himla långt. Så
Så du tryckte på så här X och grejer och bara, varför hoppar hon inte av för? Så bara, vi har fel spel. Alldeles för vanligt spela Star Stable. Sorry, not sorry. Ja, då hoppar vi upp. Och så pratar vi med Trixie. Tjena! Jag som är Trixie. Åh, gud. Du vet, jag har hört så mycket bra saker om dig. Du verkar umgås med folk här på ön. Så jag tror att du skulle vara perfekt för det här jobbet. Vilket jobb? Ah, sorry. Jag har inte sagt det än. Ah. Men vi har lagt så här donationslådor runt byn där alla som vill stödja vårt kommande event kan donera lite pengar om de vill. Så nu behöver jag någon att rida runt och tömma lådor och samla in pengarna. Kan du göra det åt mig? Åh, oh, vad är det med folket på det här stället? Är det en ö det här? Knappt. Vi har en mini-ö här i mitten så man kan inte bara skylla på innaven. Nej men alltså, jag begriper inte hur någon tyckte det var en bra idé att ha de här rösterna. Jag begriper inte. Ja. Oh. Skam. Men då, det som är bra med att det här spelet är så här är att man har någonting att skratta åt genom det. För det är ju inte världens bästa spel, det är det ju inte. Jag har absolut spelat bättre spel än det här. Det är inte dökul, inte dösnyggt. Inte dö någonting egentligen, mer att jag kanske ibland vill dö när jag hör vissa röster. Men i fall det hjälper de med donationslådor uppsatta liksom 3 meter ifrån varandra. Jag tror inte någon donerar mer för bara, åh kolla en ny låda, den hänger på ett träd den här gången, vad coolt. Stocksädel måste det vara. Och nu är jag lite snabb med frågorna, men det är bara för att komma härifrån. Och här började våra tekniska besvär. För att, som jag berättade tidigare i videon, så var jag väldigt förkyld när jag spelade in det här. Och när jag stängde av min mikrofon för att få en hostattack så kom den inte igång igen. Men ni missade inte så mycket för det. För att fortsätta på det här avsnittet så red vi iväg tillbaka till där vi började. Vi avslutade uppdraget och bestämde oss för att fortsätta nästa gång. Så det är precis det vi gjorde och det blev inte mycket roligare än så för att det händer inte så mycket i spelet. Men nästa avsnitt blir också det absolut sista i den här serien, så missa inte det.